äntligen ska prova en riktig västing. En fyrhjulsdriven Volkswagen Polo. Det är inte vilken Polo som helst, utan det är ju den Tom Kristensson nyligen vann Rally Arvika med. Den är i ordning kan man säga. Den är otroligt snabb. Över 300 hästar. Fyrhjulsdrift. Riktigt modern och bra hjulupphängning. En tävlingsbil ut i fingerspetsarna. Inte något hopaplock som ofta mina gamla Volvo säger, utan här är allting genomtänkt och utprovat för att vara driftsäkert och så snabbt som det bara går. Lite spänd börjar det bli nu när jag känner att det börjar närma sig. Liksom. Det ska bli otroligt häftigt att släppa upp kopplingen. Det är häftigt detta. Den här banan sitter fast.